2258C ska jag göra nu då, eller 518C naturligtvis också. Eh, vi kan börja med att addera 1 där. Addera 1. Så har vi C skriver jag här. Så har vi ruten ur. X plus 1 Eller lika med X plus 1. Vi tar ruten ur av båda. Så har vi x plus 1 är lika med x upphöjt till 2 plus 2x plus 1. Minus x där, minus x där, minus 1 där, minus 1 där. Så har vi 0. x upphöjt till 2 minus x. Och sen har vi x, x minus 1. Så har vi x upphöjt 1 är lika med 0 x av 2 är lika med 0. x av 1 är lika med x minus 1 är 0. Då blir det x är lika med 1. Ja, Skulle vi testa den? Eh, Vl är lika med Hl. Eller vänsterled är lika med hö högerled. E, j-då, rutan ur 0 plus 1 minus 1 är lika med 1. Så har vi... Nej, den är aldrig. blir aldrig... Nej, är lika med noll. Jo, förlåt. Det var förhastat. Eh, minus ett är lika med noll. Så ett minus ett är noll är lika med noll. Bra. Det går bra med den. Där är nästa. Rutan ur. Ett plus ett minus ett är lika med ett. Och det är aldrig blir, därför att ruten ur... Eh, ruten ur två är mer än ett. Inte två i alla fall. Så blir det inte. Så det är bara den här som är roten. Jag missade en sak här. Eh, ja, det ska vara positivt där, positivt där. Så måste vi ha negativt där. Så vi ska titta nu då. Eh, här igen. Negativ eh, negativ 1 adderar man 1 minus 1 är lika med minus 1. Så. Och det här är noll. Och då är det lika. De blir lika. Det här är noll. Den här är noll. Försvinner den. Så minus 1 är lika med minus 1. Bra. Då har vi bägge två. Förlåt för det, att jag missade det där.